Nu har vi fått en andra gradsfunktion, en ekvation som ser ut som x upphöjt till 2 minus 7x är lika med 0. Och vi vill ta reda på vad den har för rötter. Eftersom vi har x i båda så kan vi börja med att bryta ut x. Vi får då x, parentes x, för vi har x gånger x, x upphöjt 2, minus 7. Så minus 7 gånger x är minus 7x är lika med 0. Så vi har nu multiplikation av 2 och de ska bli 0, så vet vi att antingen så måste den här vara 0 eller den här vara 0 för att vi ska få svaret 0. X är lika med 0 ger att x1 är lika med 0. Eller så har vi x minus 7 är lika med 0, vilket ger att x2 är lika med 7. Och där har vi lösningen på nollproduktsmetoden.